vi köra då? Då kör vi alltså ett nummer från Spexet Darwin. Jag vet inte om någon som var så det. Vi har ett stjärnnummer där som är fantastiskt roligt. Det är en stackare som blir mobbad Spexet igenom. Så är han Greger. Hur mår du, Greger? Är det bra, eller? Mest. Okej. Han ska i alla fall sjunga sin härliga kuplett. Han får äntligen en liten stund för sig själv här på scenen. Låt oss få njuta av hans smärta. Jag minns redan i unga dagar på semester med mor och far intill en stuga i Härnösand. Slog jag ut min första tand. I första klass då fick jag kronisk allergi mot glass. I mellanstadiet så gick det bra. Sen fick vi päronsplit på första dag, När jag var 14 fick jag månadspeng. Då fick jag däng av ett cykelgäng. I sista ring fick jag amnesi. Och på mitt G så la de till ett i. Jag är uruskur, hade ständig brist på tur. Jag kan inte fatta hur man går i moll och är i Durban. Sen blev jag äldre och fick egen bil. Så följde bitar efter 8 mil. Min första lägenhet var 2 kvadrat. Min första flickvän var en psykopat. Men nu har äntligen något roligt hänt. Jag börjar tro att min lycka har vänt. Det verkar ändå som en dröm blir sann. Jag ska nog få bli en lycklig man. Jag är ur och skur, hade ständig brist på tur. Jag kan inte fatta hur det går nu. Äntligen är du. Tänk om efterrätten Kalmar. Vi kan ju liksom inte hålla på så här. Men okej då. Då kör vi verkligen the final. Sista. Som vi brukar sjunga. Det är dags att sjunga en sång om... Det är dags att sjunga en sång om hembygden.